Okej, nu är klockan exakt 5 minuter över och då är det så här legitimt faktiskt att börja. Varmt välkommen till Global Utmanings andra egentligen fördjupade valanalys. Vi gjorde ett valanalysseminarium i oktober för vi kände att hade det valåret 2015 slagit runt. Vi hade haft ett Europaparlamentsval som hade liksom skickat vissa politiska signaler och vi hade ett riksdagsval som kanske inte hade skickat så många signaler men som i vilket fall hade bildat en regering. Och därefter sen så drogs lite proppen ur det politiska systemet. Det lyftes fram en budget som inte hade något stöd. Vi fick så att säga en fortsatt styrning på en gammal alliansbudget och statsministern utlyste ett nyval som sen resulterade i en klassisk kohandel under julledigheten helt enkelt som sen resulterade i decemberöverenskommelsen. Och då kan man ju fråga sig, vad är det egentligen som är nytt? Och på ett sätt så att säga förändrade decemberöverenskommelsen allt och på ett annat sätt så förändrade decemberöverenskommelsen ingenting. Och vad vi vill göra här i det här seminariet är egentligen att fördjupa och reflektera lite kring vad är det svenska politiska läget står någonstans. Hur ser det parlamentariska läget ut? Vad är det partierna vill? Vart är de på väg att göra? Och vad betyder så att säga decemberöverenskommelsen långsiktigt för det politiska systemet? Men bortsett från det så tycker vi att det är också så att det svenska politiska klimatet, och det tyckte vi märktes både i Europaparlamentsvalrörelsen och i riksdagsvalrörelsen, det är ganska fattigt, det är ganska tvära kast. Utbildningsfrågan anses vara den viktigaste, men det blir bara en diskussion om betygen. Ekonomiska politiken, tittar man på skillnaden mellan blocken så är den väldigt liten, samtidigt som vi lever i en ekonomisk kris som håller sig kvar någonstans. Århundrade skattereform 1991 verkar väldigt, väldigt långt borta. Nu ska det sämre överenskommelsen tackla några stycken frågor, men långt ifrån dem är de enda frågorna som finns på bordet. Så egentligen så är väl en fråga till då till panelen är, vad är det så att säga som vi behöver ta tag i? Hur kommer vi vidare? Vad är det vi kan förvänta oss egentligen utav det politiska systemet 2015 som det uppenbarligen inte levererade 2014? Så att vi som tankespelare vill helt enkelt bredda debatten, vi vill fördjupa det lite och vi vill framförallt få det lite mer framåtsyftande och lite större. Och ni som var här i oktober minns hur Kristina Persson och Bengt Westerberg egentligen argumenterade så att säga för den gränsöverskridande och för blocksamverkan. Och utav den nu då så står vi lite där och haltar. Det ska bli kul att lyssna på Johannes och Karin som så att säga någonstans ska få tackla den politiska delen. Men innan vi kommer dit så ska Mats Wegfors göra en exposé över perspektiven. Vad är egentligen som hänt med decemberöverenskommelsen? Vart står vi? Men den som ska inleda, det är Toivo Sjörén som är opinionsanalytiker, chef på TNS-IFO och som har följt svensk politik väldigt, väldigt länge och som egentligen ska gå igenom hur ser läget ut, vad tycker det svenska folket om decemberöverenskommelsen, vilket stöd finns det egentligen för att göra uppgörelser, vad är morötterna och vad är piskorna kanske för de politiska partierna och inte minst vad betyder egentligen det politiska klimatet för Sverigedemokraternas framväxt som har varit väldigt stark. Och ska man vara lite krass kan man kanske egentligen säga att Sverigedemokraterna var de enda som hade en berättelse om Sverige i det senaste valet. Men den berättelsen är inte sann, den är inte uppdaterad, den stämmer inte, den är inte framåtsyftande. Men de etablerade politiska partierna, de har inte den berättelsen. Men det kanske är en del till varför vi så att säga inte har kommit vidare. Och det är där jag tänkte att samtalet skulle landa. Men varmt välkomna Toivo Sjörén, varmt välkommen Mats Wegfors, varmt välkommen Johannes Åman, varmt välkommen Karin Pettersson. Bär Toivo fram med en liten applåd och sen är rösten och koget. Jag vill bara säga att jag inte är Axel, som du kanske stod i någon inbjudan. Först gärna så sätter jag på mig den här. Jag sätter på mig den här. Vilket jag pratar med sån här färgångsröst. Får jag säga en sak först? Jag ska säga vad jag vill att ni lyssnar. Det finns ju en väldan förväntan i politik, media, journalister, överhuvudtaget, att det skulle hända så mycket. Det är själva utgångspunkten någonstans. Alla frågar folk, varför händer det? Vi har producerat ett antal väljarbarometrar och sen röstar folk på samma sätt i de här nästan som de gjorde i valen.
Och det blir ju lite tråkigt så här när man är ute och pratar om det. Samtidigt så är det inte så orimligt. Om folk tyckte någonting för bara 3-4 månader sedan, varför ska de då helt plötsligt ändra sig totalt? Vad är det då? Jag hörs inte. Nej. Så räcker det inte med rösten nu sant. Sådär va? Så. Ja, jag hör ju mig själv så du måste ju faktiskt skrika. Så. Bättre? Så varför har det någonting överhuvudtaget hänt? Ja, det har ju inte hänt så mycket i väljaropinionen faktiskt under de här 2 månaderna. Det kanske kommer att göra nya partiledare, en ny situation och allting vad som har hänt. Men själva förväntan att i opinionen ska hända så väldigt mycket. Nu kommer alliansen att vinna omedelbart efter det här utlysande nyval. Nu kommer Sverigedemokraterna och skyrock eller någonting annat. Det fanns väldigt, väldigt mycket förväntningar. Jag tycker det är ganska bra egentligen att det inte hände så väldigt mycket. Det är ju en stabilitet i bland väljarna åtminstone. Att ja, de tycker vad de tyckte. Och sen så kanske de inte ändrar sig omedelbart. Även om det är tråkigt. Jag ska visa ett antal bilder då. Förlåt. Och svara på din sista fråga där. Varför gick så bra för Sverigedemokraterna? Ja, det har ju inte hänt så väldigt mycket efter det här nyvalsutlåtandet och överenskommelsen som man kan tro. Möjligen har det som någonting har hänt för Sverigedemokraterna. Här kan vi diskutera metoder och allt möjligt. Men det är ju, hur ser det ut i Stockholmsområdet? Där har man brutit ny mark alldeles tydligt. Nu har jag varit lite snäll och valt november. I december hade man 6,5 och tar jag bara den. Och någonstans i storstäderna ligger man på 13 där man låg förut på 7. Så någonting med decemberöverenskommelsen har hänt med Sverigedemokraterna. Man har nått nya målgrupper. Det som man förut inte klarade av, alltså storstaden. Man klarade av allting utanför storstäderna och allting utanför Stockholm. Men någonstans i december så hände ändå det här att man lyckades bryta sig in. Framförallt i TCO-grupper i Stockholmsområdet. Så det har hänt bland väljarna i den politiska arenan. Sen har inte så mycket hänt. Ännu. Vi pratade också inledningsvis vad folk tycker om regeringsalternativ. Det är bra att bara komma ihåg det. Hur såg det ut någonstans i valet? Vad föredrog man för regeringsalternativ? Det var inte så väldigt många av väljarna som föredrog det nuvarande regeringsalternativet när man i förväg fick prata om det. Utan det fanns lite alla möjliga. Det fanns den hela vänster, rödgröna. Och det fanns också betydande inslag av att man ville samarbeta över blocket. SMP och minst borgerligt parti. Alltså betydande intresse för blocköverskridande regeringar. Nu vet vi ju från alla mätningar vi har gjort genom åren att man brukar alltid bestraffa de partierna som väl gör det. Men det är en annan historia. Det här är inte väljarnas uppfattning. Och här såg det ut lite V-väljare, S-väljare, MP-väljare och tyckte de. Så det finns ju det. Kanske jag läser ganska raskt. Bara för att ge bilden. Vad tyckte man då om själva överenskommelsen? Och här har vi gjort 2 mätningar. En omedelbart efter överenskommelsen var klar. Och en lite senare som vi har den här utvecklingen. Var det rätt eller fel att ingå den här uppgörelsen överhuvudtaget? Ja, vi ser att det finns en positivare syn på det. Totalt 56%, en majoritet som ändå var positiva. Nu går vi ner i januari, i mitten, det här pratar vi om 15-16 januari, så har det sjunkit. Vi ser hur det ser ut bland alliansen också. Alliansen i december 56 går ner till 42. Så att alliansen klarar inte av den här debatten av över decemberöverenskommelsen, utan de tappar snarare i historiet kring decemberöverenskommelsen. Är jag otydlig så är det min dåliga pedagogiska förmåga att göra bild. Eller också apparaten, vi kallar det apparaten. Tycker du att det var rätt och fel att Sverigedemokraternas inflytande över budgeten? Att där ser vi lite högre siffror, men vi ser också motsvarande förändringar neråt. Vi ser också en ökad tveksamhet, det ser vi i bägge de här mätningarna. Folk är inte så säkra på svaret längre utan man är mer osäker. Det innebär att man kan gå åt bägge håll. Man kan gå tillbaka till sin tidigare ståndpunkt eller man kan bli mer negativ. Tveksamhet betyder ofta att man
befinner sig i ett säkert läge. Ja. Den här har ju också diskuterats ur olika synpunkter. Man kan diskutera vad demokratisk är. Frågan är bara ställd helt öppen som den är. Sen kan man lägga till olika, hur har folk uppfattat det? Och vad demokrati är uppfattar folk på väldigt olika sätt. Väldigt dåligt inställsamma färger här måste jag säga. Nu ska man inte vara inställsam, men lite pedagogiskt kan man ju ändå vara. Inte så stora skillnader här när det gäller demokrati. Strax under 50% i bägge mätningarna om den är demokratisk eller odemokratisk. Alltså inte så stor skillnad. För alliansen visst minskad. Det är från 47 till 38%. Så där ser vi den här motsvarande förändringen över hur man uppfattar överenskommelsen. Den här då? Vi har försökt mäta det här på olika sätt. De flesta av de här sista bilderna är från SVTs undersökning som vi gjorde på SVT. Tycker att partierna ska samarbeta i frågor där man tycker lika. Och det är bara som man uppfattar frågan. Sen kan man ju specificera vilka frågor det är, men klon i frågan är ändå att man ska tycka lika i frågorna, vad det nu kan vara om. Försvar eller skatter eller arbetslöshetsförsäkring eller liknande, men vi har inte exemplifierat det. Och då är svaret nej här. 47% svarar nej i december, 39% svarar ja. Och i januari då, en stund efteråt, så är det 47% mot 32% som svarar detsamma. Och ser vi på alliansen så går det från strax under 50% till ändå att det är strax över 50% som svarar att man tycker att man ska samarbeta i frågor där man tycker är lika. Det finns en glidning här och en acceptans att i frågor man tycker är lika. Det stämmer med en del andra undersökningar också där vi liksom, du kan inte skriva det, men det är någon sorts hatindex, alltså hur illa tycker man om olika partier. Och då tycker man lite mindre illa om SD än man har gjort. De ligger fortfarande högst i den här indexlistan, tycker jag illa om listan, men lite mindre så än tidigare. Ja. Vem gynnas av uppgörelsen? Det speglar ju säkert också en roll för hur man bedömer uppgörelsen. Men det är klart att man inte är helt oberoende av det här. Men det är också när man berättar storytelling eller vad du säger, sagan om, och det är också hur den här uppgörelsen beskrivs. Alltså vem har berättelsen i sina händer och vilken trovärdighet har de som berättar om den här händelsen, den som vinner. Det är ju tydligt ändå vem som man tycker vinner på den här uppgörelsen. Ja, så här ser det ut bland olika. Nej, förlåt. Nej. Här är förtroendet kittar bort den. Precis. Totalt. Ja. Mindre. Ökat mindre. Men tittar vi på partierna bort med SD-väljarna så är det ändå ett flertal som säger att man får ökat förtroende. Även bland N-väljare. Men det är ungefär 10% av N-väljarna som svarar ändå mindre förtroende. Prata om agendan då också som du var inne på. Det är ju, vi kan göra väldigt många olika mätningar. Det här är inte en mätning av som vi brukar göra med viktigaste politiska frågor där vi har väldigt många, utan det här är från den senaste europeiska undersökningen det här är gjort på face-to-face intervjuer över hela unionen plus Norge ska det väl vara. Och då kan man ju se hur ser Sverige ut jämfört med andra länder. Ja, några tydliga saker är som du nämnde här, det är ju att skolfrågan, skolväsendet ligger så väldigt mycket högre än vad vi ser i genomsnittet i unionen. Arbetslösheten ligger också högre i unionen. Men vi lägger mera på hälsa, miljö, migration, invandring i viss mån. Men lite mindre på ekonomi. Så det finns de här stora kanske sociala frågorna till skillnad mot hur det ser ut i Europa i den svenska politiska debatten.
Sen har ni ju sett nya undersökningar i olika media om vad den aktuella listan är för den viktigaste politiska frågan. Man ska tänka på när man ser sådana här listor att om man frågar den viktigaste politiska frågan, då tenderar det de som har väldigt stark tro på en fråga att komma ut förhållandevis högt. För vi gör när vi frågar om den viktigaste politiska frågan, då ökar invandringsfrågan när man sprider ut det på väldigt många frågor. Frågar man däremot och frågar hur viktig varje enskild fråga är, då blir ju betydelsen av att det är stark, någon stark enskild grupp lite mindre. Så att om man frågar fråga för fråga, är det mycket viktigt, ganska viktigt, då sjunker invandringsfrågan lite grann. Men den har ändå, hur man än mäter, ökat i betydelse. Men den kanske är på det sättet inte nummer två. Bara för att göra en kommentar helt sådär. Och ta de här frågorna då som vi har på slutet. De frågorna som ingår i överenskommelsen. Man kan exemplifiera försvarsfrågan på väldigt många olika sätt. Man kan ju först säga att Moderaterna förlorade försvarsfrågan redan i somras. Förlåt, ja, sommaren 2014. Då slog, nu frågar jag, vilket parti är bäst på i försvarspolitiska frågor? Så var det Socialdemokraterna. 30% var Socialdemokraterna och 25% svarade Moderaterna. Så var det inte valet 2010, och det har inte varit så ganska länge, utan här har skett en betydande förändring bland Moderaterna. Och sen kan man prata om NATO-frågan också, som naturligtvis har en knutning till försvarsfrågan. Men oavsett om vi går med eller inte, så pratar vi om försvarskostnader, och de kommer väl snarast inte att bli mindre om vi går med. Så att det ändå är ju försvarsfrågan rätt central. Vi ser att den har hoppat lite grann. Den är inte självklar på hur NATO-frågan. Under väldigt många år så har det varit en majoritet emot NATO. Den första Ukraina-krisen ser ni här, det är 50%. Då åkte motstånd på NATO upp. Sen hände en del saker som ni alla vet. Och sen så har den gått lite svajigt och så. Och nu ligger man ganska nära varandra i för och emot just nu. Men det är en fråga som svänger, det är ingen självklarhet, inte heller bland partierna. Det kanske har svängt mest bland de moderata väljarna, där man är klart mycket mer positiv än tidigare. Det här var också ingångsläget om vi talar om skatt inför valrörelsen. Man trodde väljarna skulle hända om det blev en socialdemokratisk regering, eller i varje fall en socialdemokratisk ledd regering. Ja, inkomstskatten, där var det alltså en majoritet som trodde den skulle höjas, men en betydande minoritet som ändå tyckte att den inte skulle höjas. Fastighetsskatten, som ju då har varit en oerhört känslig fråga för alla partier att ens lyfta om, så ser man det här. Och det fanns ganska nära varandra. Socialdemokratisk regering och eller för eller mot en höjning av fastighetsskatten. Inte vad man för eller mot, utan vad man trodde skulle hända. Ja. När det gäller skattefrågan så är det svagt stigande. Man kan mäta på olika sätt. Poängen är att hur ser samma fråga ut över tid? Är du för eller mot en sänkning av skatterna, även om det innebär att offentliga utgifterna måste minskas? Ja. Och det är en. Det är från 40% som säger för till 26% om vi går strax efter valet. Så visst finns det en betydande förskjutning i opinionen. Sen kan man fråga om bara skatterna ska öka eller sänkas. Ja, då är det betydligt fler som tycker att de ska sänkas om man inte lägger med det här. Och det blir också andra tal om man specificerar väldigt hårt. Om vi drar ner sjukvården eller något annat så är väldigt bestämt. Och då är man ju också ute på farten. Speglar också väldigt mycket känslan för det. Nu, oj, har jag pratat för länge. Tyckte jag så gott om tid, alldeles riktigt. Den tredje saken i pensions i den här överenskommelsen handlar om pensionen. Ja, man ökar sitt förtroende för pensionssystemet. Å andra sidan tycker jag man kan ställa frågan, är det bra det här att 36% har eller mycket stort förtroende?
Ja, det är ju inga revolter just nu. Så att, då är det väl bra. För att, vad är acceptanssiffran? Den har i alla fall ökat pensionssystemet på olika sätt. Och det gäller både pensionssparare och pensionärer. Och ja, pensionärerna är tydligen lite gladare än pensionsspararna. De som får pensionen är aningen gladare än pensionsspararna. Vilket ju man inte alltid kan tro om man läser en del media. Men så där tänkte jag faktiskt sluta. Vi får bara göra två stycken korta uppföljningsfrågor på dig, Turbo. Alltså, du har ju egentligen nu visat då hur Sverigedemokraterna faktiskt har ökat det stödet plus något in till nya målgrupper. Om man då tar perspektivet att decemberöverenskommelsen syftar ju trots allt till att utestänga Sverigedemokraterna från ökat inflytande mellan dra tillbaka dem. Vad är det vi ska utläsa av opinionen? Och hur tänker partierna, eller borde de tänka kring det där? Ja, en sak är uppenbar hur man tänker, det ser man ju dagligen. Det vill säga att integrationsfrågan har hamnat i fokus. Inte invandringsfrågan, men integrationsfrågan. Alla har olika förslag på detta. Det kommer en strid ström. I stort sett nästan varje dag, höll jag på att säga. Så att det är klart att, inte för att man tänker kanske direkt, men det är klart att man tänker ändå på hur situationen ser ut. Och att ändå frågan kommer upp så högt och har ökat i betydelse. Sen är det inte sagt att andelen som invandringen är, den har chansen ökat genom åren. Men att frågan också blivit viktigare. Så att det är svårt att veta hur man ska tänka. Där tänker inte jag ge några råd. Men alldeles uppenbarligen så tänker man på vad som sker. Och också naturligtvis Moderaterna som har förlorat så mycket väljare förhållandevis i kanten till SD och i valet. Det gjorde man inte enbart på invandringsfrågan, därför att den var ju förut tidigare också. Men lite grann beroende på att man släppte andra frågor. Man släppte skattefrågan, man släppte ekonomifrågorna i väldigt hög utsträckning i valrörelsen och man släppte definitivt också försvarsfrågan. Så genom att släppa frågor, inte så att de inte tyckte det här, men de var inte beredda att rösta på Jimmy Åkesson i någon skattefråga eller ens försvarsfrågan tidigare för Moderaterna själv släppte. Nej, men tack. Låt oss återkomma till några stycken av de frågor där jag släpper in Karin Johannes. Men den andra frågan, alltså stödet för S och MP är ju väldigt, väldigt, väldigt lågt. Borde inte Stefan Löfven ha dumpat Miljöpartiet i nyvals- och decemberöverenskommelseracet? Sätt till vad opinionen egentligen tycker om det. Ja, det är ju en svår fråga. Jag menar, ja. Jo, det skulle man mycket väl kunna tro att detta hade varit en väldigt bra lösning. Nu vet inte jag exakt hur det skulle fungera internt, men det är klart att Miljöpartiet har ju bytt position för att vara en dragande över blockgränsen till att inte längre dra väljare över blockgränsen på samma sätt. För det var deras funktion. Många alliansväljare var beredda att rösta på Miljöpartiet av miljöfrågor. Det har man gjort också genom valet. Men också, här har ju Miljöpartiet sig själv att skylla också, därför att de kanske inte var så stor tillgång. Man pratade ju inte miljö i valrörelsen, man pratade om alla möjliga andra frågor, men man pratade inte miljö. Så att lite blandning om hur själv Miljöpartiet uppträder, men det hade säkert inte större utrymme för Löfven, det tror jag faktiskt. Okej, tack så mycket. Mats Wegfors, nu så. Vad har du att säga om decemberöverenskommelsen? Du har skrivit ett kort PM och du har reflekterat en del. Hur ska vi tolka den här? Ja, det ska jag svara på om jag lyckas med den här uppförsöken. Jag förstår nu varför tolv. Så kan man göra. Jag har skrivit ett papper. Det är lite slarvigt i uppkörning, men ni må ursäkta det. Det ligger där nere. Alltså jag ger ett annat perspektiv på, det är inte alls ett konkurrerande perspektiv, men det är ett annat perspektiv på detta, på politiken än det får ju att ha. Och det kanske, det finns en del substans i det, annars så är det väl mitt tyckande, eller man skulle kanske lite mer seriöst kunna säga att det är ett slags hypotes om hur man kan se på politiken. Det som finns i substans, dels vilket jag rekommenderar, jag har faktiskt klippt in decemberöverenskommelsen.
Jag är rätt övertygad om att det inte är särskilt många i den här lokalen som har läst decemberöverenskommelsen. Den är värd att läsa. Den innehåller mycket mindre än man skulle kunna föreställa sig. Därmed absolut intressant. Jag började fundera över hur man ska tolka den här. Och den rimliga rätta tolkningen är att genom decemberöverenskommelsen så vidmakthålls den blockpolitiska strukturen som är väldigt gammal i svensk politik och som vill i vart fall egentligen gå tillbaka till valet 1948. Och det är värt att säga detta. Alltså blockpolitiken, trots då regeringssamverkan under 50-talet mellan Bondeförbundet och S och trots Göran Perssons samverkan, vi har en mycket gammal struktur i politiken, en blockpolitisk struktur. Ja, när jag var på Svenska Dagbladet efter valet 1989 så började jag argumentera emot blockpolitik och jag har varit emot blockpolitik. Jag konstaterar nu att jag har fått fel och att jag rimligen har haft fel. Svensk politik, det kan egentligen inte partipolitiker tycka det jag säger nu. Därför sett från ett partis utgångspunkt så är alltid parti på väg att förlora valet. Är det inte nästa val så är det nästa val. En partiledare är alltid på väg att förlora, inte bara i Folkpartiet nu, är alltid på väg att förlora sin partiledarpost. Men systemet har fungerat utomordentligt väl under lång tid. Och det är egentligen det jag konstaterar när man nu genom den här decemberöverenskommelsen som jag skriver med konstgjord andning och hjärtmassage vidmakthåller liv i blockpolitiken. Blockpolitiken har fungerat väl, den har varit bra för Sverige, den har gjort politiken lättbegriplig, den har givit hyfsad förmåga för regeringar att regera. Och jag anger, och det rekommenderar jag också till läsning, jag anger faktiskt en källa för detta. Jag har under rätt lång tid gått in rätt ofta i Eurobarometern. Och det är väldigt intressant läsning. Jag gick in nu senast inför det här seminariet. Och nästan hur man än mäter så de indikatorerna som man där ändå kan hämta på hur svensk politik fungerar är remarkabelt positiv. Framförallt när man frågar människor om delaktighet i politiken så har Sverige extrema värden. Och Rorstein talar om tillit egentligen i en helt annan mening. Det är tillit mellan institutioner, mellan medborgare och så. Men ett slags tillit till systemet är extremt hög i Sverige. Det återspeglas också när man tittar på siffror om förtroende för ekonomi, den egna ekonomin och landets ekonomi. Vi befinner oss i en värld som är så god så ingen söder om Alperna skulle tro att en sådan värld fanns. Nu är jag både en pessimist så jag tror liksom att också det här kommer att upphöra. Men i alla fall, blockpolitiken har fungerat väl och därmed är det nu till decemberöverenskommelsen. Det är konstigt att partierna gör mycket stora ansträngningar för att vidmakthålla blockpolitiken. Och det är också ett konstaterande som finns i det här pappret. Att svensk politik har en utomordentlig styrka när det blir riktigt besvärligt. I övrigt är det inte så mycket bevänt med svensk politiks styrka. Men när det är kris, då är det en handlingskraft som är mycket, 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 mycket stor. Jag tror det är det man ska förstå decemberöverenskommelsen. Johan och jag sa på ett tidigt stadium att det blir ingenting av nyvalet. Vi var väl rätt självsäkra, för att inte säga självtillräckliga, när vi sa detta när vi hade styrelsesammanträde i Global utmaning. Och sen tittade vi väl lite in i väggen under ett tag. Men! Vi fick rätt. Men vi känner ju igen detta. Jag känner igen det, jag upprepade flera gånger än borde gjort från tidigare
period när jag stod mycket närmare politiken, när detta, när det blev kris och när det handlade om skulle Sverige ha en regering, då är svensken verkligen anhängare av ordning och reda. Så det finns ingen anledning att förvånas över decemberöverenskommelsen. Men för man sedan tillbaka blockpolitiken på grundläggande faktorer, då förstår man också att blockpolitiken möter problem. Vi har haft ett socialt strukturerat partisystem. Vi har haft mycket av vi har haft klass. Vi har haft mycket av klassröstning i Sverige. Jag har fortfarande relativt mycket av klassröstning. Men den sociala basen för klassröstning är försvagad successivt. Det är naturligtvis en av de stora förändringarna som håller på att inträffa. Blockpolitikens sociala bas, ekonomiska bas blir svagare och svagare. Men det kommer att hålla ett bra tag till. Så det är inget konstigt med decemberöverenskommelsen. Den är logisk. Svensk politisk tradition, men det finns underliggande faktorer som försvagar blockpolitiken, och det är en jättefråga, vad kommer så småningom i stället. Att vi har fler partier, att vi har mycket, och det är en långsiktig tendens i slutet av 60-talet, att vi har en avtagande partilojalitet. Allt detta är ju sådant som håller på att förändra systemet. En andra reflektion om decemberöverenskommelsen, kommer den att hålla? Det är klart att den kommer att utsättas för påfrestning. Jag tror inte den håller. Jag tycker den är jättebra. Jag tror inte att den kommer att hålla till valdagen 2022 som är tänkt. Men varför skulle den hålla? Men den har ingått nu i en mycket speciell politisk situation utifrån de förutsättningar som då var, utifrån de behov som fanns då. Det är klart att det kommer att hända andra saker. Jag tycker inte det är ett problem. Det ligger ju hela politikens dynamik. Men sen några kommentarer till kring detta, att den innehåller inte så mycket. Ja, den innehåller ju egentligen att det skulle bli som om Sverigedemokraterna hade hållit sig till den röstningskonvention som finns i riksdagen. Det är ju det som är innebörden i grunden. Sen finns det tre sakfrågor varav två inte finns. Att Miljöpartiet ska vara med i pensionsarbetsgruppen, det är ingen jättesak. Att partierna ska ingå i en energikommission i februari 2015. Det var man överens om på den punkten. Det är heller ingen stor sak. Däremot att man ska samverka om försvars- och säkerhetspolitiken, det är en stor sak. Det handlar om väldigt mycket pengar. Men är det ändå inte i grunden ett problem att den inte kommer med säkerhet att hålla? Nej, tvärtom. Tvärtom. Det är precis som med den här älsklingstanken om en SM-regering. Om man väl ser, och det är ytterligare ett resonemang som finns i det här pappret, om man väl försöker att se politiken utifrån och inte inifrån. Inifrån ser partierna politiken, inifrån ser nästan alla som sysslar med politiken, inifrån ser journalisterna politiken. Men om man försöker se det utifrån, då ser man det som jag nyss har sagt, att vi har ett mycket väl fungerande system med mycket, mycket högt förtroende. En stor medborgartillit till. Men man förstår ju också att just det som är förbannelsen för politikerna är ju förutsättning för att systemet ska fungera. Nämligen att vi får växling vid makten, att vi får kriser, att vi har pluralism i politiken, att de sociala grupper som inte är företrädda mellan 2006 och 2014 är företrädda av politiken efter 2014. Och den stora finessen är ju inte att en ny regering för en annan politik, utan det är ju att en ny regering för i mycket stor utsträckning samma politik. När mina företrädare också
understryker, när mina företrädare också får ta ansvaret och visa att nej, det finns inte så där särskilt stort handlingsutrymme i politiken. Okej, då litar jag på politiken. Det finns en dialektik i politiken som är avgörande för, och det här är ju normaltillstånd med maktväxling. Kriserna är en del av det välfungerande systemet. Det intressanta är ju att Socialdemokraterna kunde sitta så extremt länge vid makten från 1932 och fram till 1976 med bibehållen legitimitet. Men det är en helt annan historia. Alltså kriserna, maktväxlingen, dialektiken i politiken tror jag är en fundamental förklaring till den höga tilliten till systemet. Finns det då inga problem från sätt att allting är på väg att gå åt fanders? Jo, i det här konstaterandet att handlingskraften i svensk politik är väldigt stor när det är kris, men rätt begränsad när det inte är kris. Ja, där i finns ett problem. Och då är jag tillbaka till det som är global utmaningsperspektiv. Man kan väl säga att hållbarhetsfrågorna handlar inte om kris idag eller imorgon, men handlar om kris i övermorgon. Och där kan man sätta ett frågetecken. Hur finner vi i den här blockpolitikens dialektik en process där vi kan skapa långsiktig, stark, trovärdig och legitim politik? Det är, när jag funderar på detta, ändå tror jag, en av de stora frågorna. Och då handlar det inte om all miljöpolitik, utan det handlar om centrala hållbarhetsfrågorna. Framförallt klimatpolitiken. Jag säger inte att svensk politik är dålig där i lag, men den räcker inte ännu. Så där ser jag väl egentligen den stora utmaningen. Sen när jag frågar om Sverigedemokrater och allt sånt där, det är jättefrågor och det kommer vara en jävlas massa väsen i politiken. Och det kommer i sig till att leda till en del av kriserna i decemberöverenskommelsen. Därför med Sverigedemokraterna kommer det hända samma sak som med Miljöpartiet. Förr eller senare så kommer även det ha blivit ett rätt normalt svenskt parti. Det får man inte säga idag, men det är klart att de är på väg in i världen, också Sverigedemokraterna. Därför att det svenska politiska systemet är så oerhört starkt och har ett sånt oerhört förtroende. Punkt. En fråga då, Mats, om blockpolitiken. Alltså, det här var en blocköverenskriven överenskommelse. Å andra sidan så upprätthåller de blocken. Har vi därmed mer eller mindre blockpolitik idag än vad vi hade, så att säga, höstas? Jag vet inte. Då tycker jag att vi bjuder fram Karin Pettersson och du faktiskt tar din början var du vill. Du behöver inte besvara Mats. Nej. Välkommen. Tack snälla. Jag har inte skrivit en lång PM, men jag har läst Mats såklart innan detta. Jag nåddes av den här decemberöverenskommelsen jag köpte en resa för ett år sedan i januari. Då såg jag framför mig supervalåret, så tänkte jag och min man så här, att i nästa jul, herregud vad det kommer vara lugnt i politiken. Är det något man vet, så är det väl det. Så vi slår till, vi satsar, vi köper en resa. Och ja, jag åkte i alla fall den 11 december. Jag vet inte om det var tjänstefel eller inte, men vi åkte. Och jag vaknade upp den där morgonen i en helt annan tidszon. Och med väldigt dubbla känslor faktiskt tog emot beskedet att det inte skulle bli något nyval. På ett sätt väldigt, väldigt skönt, eller extraval, väldigt, väldigt skönt. På ett sätt då liksom murvel instinkten i mig, liksom journalisten i mig tyckte att fasen var tråkigt. Det hade varit kul att se att det här skulle ta vägen. Men i alla fall,
När det gäller decemberöverenskommelsen och resan fram till dess så har jag några funderingar som jag tänkte dela med er. Och den ena är, om man tittar tillbaka på valrörelsen så tror jag ändå att de allra flesta av oss trodde att om Stefan Löfven vann valet och om valresultatet blev ungefär så som det blev, så skulle det bli så småningom en upplösning av alliansen, någon typ av blocköverskridande samarbete. Centerpartiet skulle falla till föga, eller Folkpartiet skulle falla till föga. Någonting skulle liksom ske med alliansen under den här mandatperioden. Och kanske redan under hösten. Och där får man väl säga att jag och jag tror Socialdemokraterna, hela liksom den rödgröna sidan, läste alliansen väldigt, väldigt fel. Och det får man ju tugga i sig nu så här i efterhand. Läste sammanhållningen i allians, mellan partiledarna i alliansen fel. Läste fel hur mycket de här 8 åren har betytt för att liksom för sammanhållningen i den här konstellationen. Och kanske också att vi läste deras väljare fel. För att om man tittar tillbaka på dem, det var mycket tal i valrörelsen om Ingvar Carlsson kom fram och Bengt Westerberg kom fram och sa att liksom, så här gick det till på våran tid. Och någonstans så trodde väl många av oss att det finns ett tryck, inte bara från S-väljare, utan det finns säkert ett tryck också från Folkpartiets väljare, från Centerpartiets väljare, att faktiskt göra upp. Det måste liksom finnas ett sånt tryck inifrån. Men uppenbarligen så gjorde det inte det. Och det vi missade var väl att de här partierna helt har bytt väljare under de senaste åren. Deras partier har gått, deras väljarbaser idag mycket mer till höger. Och det här trycket på att liksom, på samarbete finns inte. Jag tycker det är intressant att se de här opinionssiffrorna. För samtidigt om man tittar på väljarna i stort så finns det ett starkt stöd för en blocköverskridande regering om man lägger ihop de här olika staplarna. Men inom de här partierna fanns inte det. Så att vi trodde alla fel, eller många av oss, i varje fall på vänsterkanten, och jag kan väl säga också då, kanske inom den politiska journalistiken. Jag tycker också en sak, nu jämförs den här decemberöverenskommelsen med kohandeln mellan Bondeförbundet och Socialdemokraterna. Jag tycker en stor skillnad mot då, det är ju att man faktiskt inte alls gör upp om sakpolitik. Man gör upp om formerna för politik, men det är överhuvudtaget inget kompromissande om politikens innehåll. Och är det någonting som präglade hösten och alla de här turerna fram och tillbaka, det var ju liksom en ökande insikt om att alliansen vill absolut, de tänker inte kompromissa om politik överhuvudtaget. De är inte dugg intresserade av det. Utan det enda man lyckades då till slut enas om, det var ett ramverk för regerande. Och sen finns det de här 3 punkterna med som Mats nämner. Och min läsning av de 3 punkterna, det är ju till inte förpliktigande skulle jag säga, de 3 punkterna. Jag har svårt att se att det kommer bli en stor energiöverenskommelse i år. Det kommer inte hända. Därför att man vill inte. Man vill bevara alliansen, man vill inte släppa ifrån sig något av partierna i alliansen. Inget av partierna i alliansen är heller intresserade av att samarbeta. Så att, ja, vad vi har idag är en fortsatt blockpolitik med mycket, mycket starkare idag. Snarare förstärkt skulle jag säga. Och liksom trenden har dragits ut och det finns väldigt lite förutsättningar för riktiga överenskommelser ens i viktiga frågor, även fast det tror jag finns från väljarnas sida ett starkt önskemål om att man skulle göra upp till exempel när det gäller utbildningspolitiken eller när det gäller energipolitik. Men den politiska logiken idag är att det finns väldigt små förutsättningar för det. Sen kan detta förändras kanske under mandatperioden, men så ser jag läget idag och också konsekvenserna av överenskommelsen. Sen är ju när det gäller decemberöverenskommelsen, och det speglar ju också fokuset i den här opinionsdragningen, det är ju synen på, alltså hur ska vi se på Sverigedemokraterna? Det är ju liksom kärnan i
i hela denna diskussion. Och jag måste säga att jag fortfarande är lite i chock över reaktionerna eller de uteblivna slutsatserna av Sverigedemokraternas presskonferens som de höll när de slutligen i höstas levererade sitt besked om hur de tänkte agera, att de inte tänkte följa praxis och att de tänkte fälla regeringens budget. Därför det man säger där från Sverigedemokraterna, det är ju inte bara att man ska fälla regeringsbudget och bryta praxis en gång, utan man säger vi tänker fälla varje budget som inte, där man inte gör exakt som vi säger. Och det är ju en, liksom, en extrem position och en position liksom, som syftar till att skapa kaos. Och att man inte efter den presskonferensen lyckas omedelbart komma överens om spelregler som så att säga säger att den här utpressningssituationen tänker vi andra partier inte finna oss i. Vi måste komma överens. Att man låter det gå så pass långt, det tycker jag är ett svaghetstecken. Sen gjorde man det till slut, men det krävdes väldigt, väldigt mycket. Det gjorde mig chockad, måste jag säga. Och fortfarande känner jag mig lite skakad av detta. En annan sak som jag har funderat på, det är ju... Om vi pratar nu om blockpolitiken och liksom att den har förstärkts, det är ju Miljöpartiets roll i det här. Nu har vi ett väldigt, väldigt svagt miljöparti. Miljöpartiet hade ju kunnat vara ett parti som hade kunnat liksom bryta den här blocklogiken. Men den stora berättelsen, eller en av de stora berättelserna om svensk politik de senaste åren, det är ju att Miljöpartiet under den förra mandatperioden valde sida politiskt. Ett parti som har liksom grundats som ett anti-etablissemangs, antipolitik, etablissemangsparti, ett enfrågeparti, har helt plötsligt liksom inordnat sig i ett vänsterblock. Man försöker bredda sig, blir något slags allmänt vänsterparti, fokus på utbildningsfrågor. Man ger helt upp ambitionerna att vara den här mittenspelaren. Och också tror jag väldigt... illa läst av Reinfeldt under förra mandatperioden, där man hade kunnat ha chansen att bygga en större majoritet, man hade kunnat fortsätta närma sig Miljöpartiet, och det tycker jag är intressant. Nu har det tåget gått när det gäller Miljöpartiet, skulle jag säga. Deras väljarbas är väldigt vänster, deras de här språkare som är nu är liksom, ja, de sitter ju i regeringen och de kommer inte liksom flytta sig därifrån, så att det stänger också dörrar för den som vill se liksom, andra möjligheter. Kommer den här decemberöverenskommelsen att hålla? Jag är inne på Mats linje där. Alltså, vad syftar den här överenskommelsen till egentligen? Den syftar ju egentligen till att ta det politiska systemet över den här pucken som är nu, detta år, som är liksom detta moment 22, som var att de borgerliga partierna hade lovat att rösta på sin egen budget. Det fanns en liksom stark logik kring detta. Det fanns ingen praxis kring hur man skulle hantera en situation där Sverigedemokraterna inte gjorde så som man förväntade sig att de skulle göra. Vi vet ju att de borgerliga partierna, allianspartierna, antagligen inte kommer fortsätta lägga gemensamma budgetar, utan, och då upphör ju så att säga hela problematiken. Så att det räcker, tror jag, egentligen ju om den här överenskommelsen håller i ett år. Sen kanske den håller längre, men det är mindre intressant än att man faktiskt tog sig igenom den här sträckan under detta år. Men som sagt, sen de här andra punkterna med saker som man ska förhandla om, jag tror inte på dem. Det viktiga i den här... poängen i det här, det var att man kom överens om formerna, man slapp nyvalet eller extravalet som ingen ville ha, och man enades ändå om en princip då kring Sverigedemokraterna, och det var väldigt viktigt. Sen, vad är de stora utmaningarna för politiken? Något sånt? Nej? Ja. Ja. Nej, men jag tror ju att vi kommer få en väldigt stor diskussion nu. Vi lever med den här decemberöverenskommelsen. Den stora diskussionen är ju egentligen
Vi har en ny regering som är rödgrön som har andra ambitioner för liksom, politiken och för omfattningen på det offentliga åtagandet. Hur pass aktiv kommer man att vara politiskt? Hur pass annorlunda kommer man att vara när det gäller ekonomiska politiken? Kommer man att utmana liksom, allianspartierna i den här decemberöverenskommelsen? Du pratar om legitimitet. Alltså vad är mandatet för den här regeringen? Hur uppfattar den här regeringen själva sitt mandat att lägga ambitiösa reformförslag när det gäller till exempel